Okay, Ala Heroes. Jag ska köra McCree, easy. Nej, alla på så. Okay, are you ready? Yes, I are. Are you ready to rumble? Yes. That is great. Yes. Okay, då kör vi. The name's McCree. You seem familiar. Ain't I killed you before? Det här kommer... Vem för tänker du köra? Får du se? Kan du säga det nu? Nej, kan du. Nej, inte än. Oh, high ground! Det tar jag. XD. Boing. Jag kan inte se vem jag själv kör som. Okej, okay, du är Roadhog. Nej. Jag såg dig, kom ut. Oj, jag hamnade nästan ner ju. Fan går du? XD! Jag fick faktiskt det. Åh, oh, vilka headshots! Hade du inte äta så skulle jag fucking ha chuckat dig. Det där var faktiskt rätt snyggt det jag gjorde. Du skulle sett hur många headshots jag fick. Det var jävligt ja, snyggt. Men det, jag var jättestor. Vänta, vänta. Anton, var är du? Var är du? Jag kommer. Var är du? Jag är på väg! Jag försöker Anton, hitta en väg upp. Group up with me! Okej. Okay. Var är du? Blading like a stuck pig. Var är du? Du är så jävla långsam. Fuck you! Där, stanna där borta! Stanna! Okay. My lady. Alla. Jag visste att det skulle jag så. Ah, no! I don't want to be down here! Nob. Vadå nob? Jag dör nästan. Oh, jävlar, nej, jag har inte börjat. Fuck me. Nej, kom inte närmare! Oh, yes. Okej, okay, jag behöver inte komma närmare. Nej, fuck! Yes! Nej, bara reload! Jag trodde jag hade mer skott. Fem. Ja, det är ju mycket faktiskt. XD, pappa. Hur fan, nej. Du kanske borde byta hero. Det verkar inte fungera så bra. Jag ska göra så. Oops. No, you don't. Men det här är bra träning för mig. Jag får upp min accuracy. Breathing like a stuck pig! Woo! Nej, det är en skull. Sådär, tack så mycket. Nej, aldrig. Hur fan har du så mycket skott? Jag har 6 skott, jag laddar om ganska snabbt. Det är hur mycket som är så reloadar du snabbt oss? Nej. Du kan ju testa Farah. Ja, jag måste... Jag vill bara använda min ult först. Åh, oh, nej. Stå still! Nej, fuck it! Kom ut! XD... No, no! I'm dead! Det ska teabaga mig. Ja, det var det förtjänar. I don't deserve such things. I am a very good man. Det ligger faktiskt ganska lika just nu. Nästan. Ja. No you don't. Tack för att jag får använda min healing. Hello! Jag hoppar mig jävla. Jag vill köra en till, han här får faktiskt rätt skall. Brodog. Ha! Don't shoot me, I will shoot you. Oj, så jag missade. Oops. Woo! I got the high ground now and...
Ja, men du kan ju inte göra någonting om du är så långt borta. Du är Roadhog. Du har en shotgun. Du hookade! Yeah boy! Ja, men jag klickar fel knapp! Ja, det är... Det är ganska sorgligt. Mhm. Och så glömmer jag att byta gubbe också. Nej. Fortfarande, ja, du fortfarande Roadhog. Ja. Vägkrisen. Ja, vägsvin. Ja, vägsvin. Ja. Jag hör dina fotsteg, var är du? Hello! Du kan inte se mig. Jag kan se dig. Ah! XD. Healing. Vänta. Hello! Come back here! Fan vad lite health jag har nu. Ja. Oh. Guten tag. Auf Wiedersehen! Oh, fuck yourself. Kan du stå still? Yeah! Ah, no! Du behövde reloada! Yo, fuck you! Jag hoppar en jävla kul. McCree, nice. Kör någon annan, kan du inte göra det? Oh, jävlar! Jag ska göra det, vänta lite. Okay. Hold up now! Hello! Nej, vänta, jag kan inte se det. Då. Hello! What, whoa, du fick en one hit! Hi! Oh, jag spawnade här nere! Ah, bullshit! Så jag nu död. Nej, du är inte död, va? Oh! Bullshit! Easy. Det här är inte bra. Oh, jävlar, det var nära. DPS stanky, här kommer jag! High noon, motherfu- Oh my god. Ah, nej. Du får en comeback. Yeah. Jag måste ta high ground, annars kan jag inte vinna. Kan jag visst. Nej, jag är allt för bra. Se upp så jag inte tar en Roadhog counter. Se. Åh, oh, tack så mycket. Behöver att du använder den då? Tack för att du hoppade ner. Nej! Så mycket. Din bitch. Ja, twat. Det här går inte bra nu för mig. Has Anton gotten good? What is this black magic? Fan alltså. Kan du dö? Så jävla mycket hopp! Tycker det är en lucky headshot där. Nej, nej, 100%. Oj, oh, puss. Nej! Jag har inga skott, pappa. Yes, äntligen! Nej! Jag har två HP kvar. That's better! Ja, fel knapp, nej! Jag hörde dig. Vad är det? Jag hatar dig. No! Det var helt dåligt. Nej, jag får se i alla fall. Hej, hallå då, vill någon med mig då? Yahoo!
Yippee-ki-yay, motherfucker! 599 HP. Det är bra, Anton! Ja, du är reaper. You're about to get fucked. Ah, fuck, vänta lite. Jag var inte på rätt punkt. Get back here! Jag ramlar ner. Ja, kul. Ah, nej, du kommer vinna ju. Tiden rinner ut. Det är bara att bara springa iväg nu. Men kan du försvinna? Ja. Ja, ja. Du vann. Det är faktiskt ganska duktigt av dig. Senior wins. Får jag säga min play of the game? Ja, vad duktigt. Du har också ett highlight intro. Japp. Pew, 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 pew. Nej. Din ult var bullshit. Jag väntar när jag har fyllt mig. Kära man. Extra.